Jag tror inte han är klar. Jag måste... Han sticker det snart. Ja. Oh, Lund. Ah, kolla. Ojo. Jo. Släpp. Anna, stoppa. Håll det, lugn. Han vill inte komma upp. Ja, det är kraft. Det är stor och jävla. Hallå, kom så. Kom upp, jävla. Det räcker, ja. Fiskarna stannar där, bara veva. Lyft upp, spänn. Fiskarna simmar inte, fiskarna väntar här. Du ska veva lite, den ska komma själv. Jo. Du ska lyfta upp lite, fiskarna. Bursa, kan du flytta lite? Flytta? Ja, ah, du filmar också. Veva. Ser du, fisken kommer mot dig. Veva.
Men det är långt, men du kan, fisken vilar här och sen den simmar bort. Ja. Ja, ser du? Han är på väg nu. Så. Oj, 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 oj. Nu kommer. Kolla där. Åh! Sitter bra, ja. Kalla, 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 kalla. Nu kommer. Aj, ja. Ja, väl. Gratis. Tack, amigo. Gratis, bro. Varsågod. Fan, alltså. Och, ja, väl. Vänta, vänta, vänta. Vad fick jag den där? Där fick jag. Det är över 50. Över, åh, åh. Gratis. Ta bort krok. Ja, det är lugnt. Nu har du skadat det. Ja, krok. Ta bort. Du är drömd. Vad fan, har du fått den till? Har du din tredje? Ja. Det är två i år. Jättestor, det var en jättestor i år. En minut. Ta bort kröken. Tack så mycket. Vill du våga? Kan du döda honom? Så. Yes, igen. Yeah. En gång till. Du måste riktigt. Oh, jo. Stackars. Du måste dö för mig. Hur mycket? 13, nästan 14. 14 kilo, 14 kilo. Det är bra. Tack, amigo. Du måste tvätta. Ja, kan du. Bra. Ja, just det. Gratis. Tack. Varsågod.